tycker att den här kursen har startat väldigt bra. Den har varit på lite högre nivå än vad jag har varit på tidigare. Och gruppen är väldigt kompatibel med varandra. Vi ligger på ungefär samma nivå. Liksom börjar på en mycket högre lägsta nivå i detta. Det tycker jag är jättepositivt. Det här med ledarskap, det behöver man både förnya kunskaperna i, och man behöver faktiskt också en upprepning av det som man lärt sig tidigare. Det finns en ny röst i rummet som säger kanske saker och ting på annorlunda vis, och då smälter det in olika hos olika personer. Igår så var det första dagen. Då jobbade vi med självledarskap, så att vi är övertygade om att vi ska kunna leda andra måste vi först kunna leda dig själv. Så vi jobbade mycket med tankar, känslor, hur vi fungerar, hur vår hjärna är kopplad till vårt beteende. Och de har fått testa att träna sig själva för att undersöka sig själva i olika praktiska. Och idag så är mitt fokus att hur ska vi leda individen, så att säga. Så att om det ena är hur leder jag mig själv, så det andra hur kan jag leda individen i gruppen. Så det är fokus idag. Det var jättebra, och det var skönt att det var en lite högre takt på utbildningen, så man kände att man får mycket med sig hem. Man ändå åt så långt.